Ja, Håkan, det börjar ju faktiskt närma sig slutet för det här landslaget, hur vi än vänder och vrider på det. Vad tänker du inför det? Det är bara några dagar kvar. Ja, det tänker jag inte på alls, utan jag hoppas jag får vara tillsammans med dem x antal dagar till. Mm. Och sen är det ju så att stora, eller i alla fall en ganska stor del av det här gänget kommer ju att kunna vara med i OS nästa år i Rio, mm, som vi har tagit oss till, så att det blir inte sista natten med gänget för hela gänget även när det här tar slut. Men det är ju en faktor som är, man jobbar otroligt intensivt i två och ett halvt år och sen tar det bara slut abrupt. Mm. Det var som med förra gruppen när vi åkte ut mot Italien. Men det är ungefär som när man slutar en skola eller någonting. Det känns tomt ett antal dagar, men så är man snabbt in i det nya igen. Men det är härliga killar, så att den dagen kommer så kommer jag sakna dem. Vi pratar väldigt mycket om ungdomsfotboll. Nu är det här ju spelare som är 22, 23 år och några stycken och vuxna fullbordsproffs. Vad tror du det krävs ändå för att några av dem som inte har tagit steget hela vägen till landslaget ändå ska liksom blomma ut och bli så bra som vi tror och hoppas med tanke på var de står just nu? Det här är ju ett viktigt steg för dem att få den erfarenheten. Mm. Och sen är det andra att man är tillräckligt bra som att få spela i sitt klubblag. Det är ju liksom A och O. Dels att göra rätt klubbval, men också stå på all den konkurrensen som är då internationellt sett. Spelar man vecka efter vecka på en hög nivå, då utvecklas man väldigt, väldigt mycket även i den här åldern, tycker jag. Så det tror jag är avgörande. Sen är det klart att en del har sina begränsningar och aldrig kanske kommer att komma dit. Men det är väldigt många som har potentialen, det tycker jag. Vad krävs idag, tror du, alltså för att lyckas då? Om du bortser från att det kanske krävs lite tur då, men alltså, vad krävs det idag jämfört med kanske för några år sedan? Du måste vara mer komplett, tycker jag. Mm. Du måste ha alla delar i spelet. Du kan inte bara vara bra på en grej, utan du måste klara både defensivt och offensivt. Du måste kunna ta till det teoretiska resonemang. Du måste kunna klara den mentala pressen, givetvis. Återhämta dig på extremt kort tid, med att spelschemat är mycket tuffare idag än vad det var för x antal år sedan. Och sen så måste du ha en förmåga att kunna hantera svackor och motgångar utan att falla för lågt. Jag brukar säga att det är viktigt att skilja på prestation och person, att man har en identitet utanför fotbollsspeleriet. För det kommer dagar då det inte är så roligt att vara fotbollsspelare, och då måste du ha någonting att landa i för att kunna studsa tillbaka också. Du är ju son till en före detta fotbollsspelare. Det är inte säkert att det är så många tittare som känner till dig i flera generationer. Jag är Eriksson. Jojo, som man kanske heter på den tiden. Ja, Jojo Eriksson, som ju var förbundskapten för den generation fotbollsspelare som jag växte upp med och som jag kan bränna match 1974. Och alla målskyttar och så. Och så sitter du här, alltså det är liksom, äpplet faller inte långt från trädet lite grann. Hur påverkades du och din pappa liksom, just med tanke på att du blev ledare på den här nivån? Liksom? Alltså jag blev ju ledare ganska tidigt på grund av att, som jag brukar säga, en lysande fotbollskarriär tog slut redan när jag var 21 år. Då var jag en knäskada som jag hade kommit tillbaka med. Men jag skämt att säga, det hade nog kanske inte kommit längre än till kanske näst högsta divisionen. Men jag hade ju fotboll i medvetande och blodet från början. Inte så att pappa påverkar mig, men lever man i en familj, man har förbundskapten till pappa, då är det fotboll. Då andas man fotboll och man blir påminn om det hela tiden. Jag hade ju tur då, när jag var runt 10-14 år, då han var förbundskapten. Mm. Och då var ju Åtvidaberg det stora laget i Sverige, vilket ligger 8 mil ifrån Åby där vi bodde då. Och då var det inte så att det var match varje dag i veckan, utan då var det en eller två matcher i veckan. Och pappa åkte ju ofta dit, och då fick jag följa med nästan alla gånger. Och det tror jag betydde väldigt mycket för mig, att få se det på högsta nivå. Han gick alltid in och pratade med spelarna efteråt. Man fick följa med och prata med Ralf och Roland, eller prata om hälsa. Men så hörde jag diskussioner efter matcher. Vad hade han sett? Hur sa han det till dem? Hur uppfattade de det? Jag var inte medveten om det då, men jag tror att det har satt sig väldigt mycket av mitt fotbollsintresse och den fotbollsegenskap som jag har, eller kunskaper som jag har, grundlagade mycket där, att jag fick höra de resonemangen.
plus att tappa lite respekt för att ja, även stjärnor är människor och gör både rätt och fel och kan skoja och så vidare. Och nu var det ju sköna stjärnor i och för sig med Ralf och väldigt sköna stjärnor kan jag säga. Så det var en bra inträde att få se den delen, men också att som jag upplevde att pappa var väldigt, väldigt mänsklig och naturlig när han träffade dem. Så det är de minnesbilder jag har från den tiden. Det var en annan sak att vara förbundskapten på den tiden, eller hur? Alltså det, självklart. Det var ju ja, det var det ju såklart. Det var ju press då också, men det var ju de traditionella tidningarna. Och idag är det ju så otroligt mycket mer uppmärksamhet. Plus att vi har den här möjligheten för alla människor att komma till tals och dessutom få publicitet om det. Att det alltid har snackats i fikarum och sånt där, det är ju, så är det ju, så har det ju varit. Men här kan man ju sprida sina åsikter och få väldigt stort utslag på det. Och det är ju en helt annan värld. Och jag tänkte också på förberedelser och sådär. Jag vet inte om Åby satt med... det fanns ju inte så mycket att titta på som var datoriserat, men jag vet inte riktigt hur det var. Nej, jag kan väl inte pappa exakt som ledare, men det var ju mycket, mycket känsla. Ja. Det var det ju. Och just att få ihop grupp och sådana saker var hans styrkor. Och sen var han säkert väldigt kunnig på fotboll, men det var inte på samma sätt som vi gör nu, som du säger. Han analyserar i väldigt minsta detalj och hela det fysiska upplägget och det mentala och allting som man jobbar med idag. Det tror jag inte var så himla mycket förut, om jag ska vara ärlig. Ni har upplevt dig som väldigt bestämd ledare, men också, ska jag säga, ärlig. Tror du ibland att du till och med har varit lite för ärlig för, ska vi säga, ditt eget bästa? Så som förbundskapten då kanske, eller kanske även som tränare och ledare? Jag balanserar ju alltid på det givetvis, men jag tycker att jag handlar mera med eftertanke nu än vad jag gjorde för 10-15 år sedan, då jag kunde vara extremt rak. Försöker att tänka till en gång. Jag försöker ofta att värdera vad jag säger på ett annat sätt. Jag försöker också ta hjälp av mina närmaste medarbetare och bolla väldigt mycket idéer med dem innan jag tar de avgörande besluten. Sen ibland så måste det ju vara handla och dra från höften. Och jag är nog inte rädd för att tala om för spelarna vad jag tycker är rätt och fel. Men också tycker jag är väldigt noga med att lyssna vad de har för synpunkter och de har för känslor. Och inbjuder ofta till att komma och prata ifall de är missnöjda. Igår så på bussresan hit så hade jag ett individuellt snack med alla som inte hade startat exempelvis på vägen hit. Och verkligen välkomnar och får ut sin eventuella frustration de känner och sådär. Så att det är väl både ett givande och tagare i den här rakheten, tycker jag. Det utvecklas så att du är väldigt populär i den här gruppen. Alla jag pratar väldigt väl om dig och om ledarstaben överhuvudtaget och sådär. Men det har ju också funnits exempel, det vet du, och det kan vara orättvist beskrivet eller inte, där andra spelare har uttryckt att de inte tycker att du har gjort rätt. Varför blev det så? Vad tycker de om det idag? Liksom att, för det, man sitter utifrån så får man en känsla av att den här Eriksson, han verkar komma i konflikt med spelare ibland. Är det sanningen eller varför har det blivit så? Vad det refererar till var väl egentligen vid en händelse och en artikel då, och det som blev så konstigt då, det är ju dels att vi hade en liknande känsla i den förra gruppen som är den här, där vi var väldigt noga med att ha samtal med så kallade spelarrådet som vi har. Det fanns en del kritik i början på att vi tränade lite för mycket, att vi hade för mycket teori och sådana saker. Och jag tog till mig en del, stod på mig en del. Och sen sista halvåret när vi hade de här mötena, då var det liksom, nej men det funkar jättebra nu, vi är jäkligt nöjda. Och så kom den här då påstådda artikeln precis efter när vi hade slagit ut Ukraina och skulle möta Italien. Så jag var väldigt oförberedd på det. Och sen så var det en enkät som var anonym och jag är väldigt svårt att bemöta det. Jag vet inte hur mycket sanning det ligger i det. Och det var verkligen inte så att jag bara kände att det är skitsamma, det är någon som snackar skit. Utan jag gick till botten med och försökte ta reda på vad det egentligen låg bakom. Och hade det varit så som det stod att majoriteten hade tyckt att jag inte funkar, så då hade jag nog klivit av. För då tror jag inte man kan leda en grupp.
Men jag fick klart motsatta reaktioner ifrån gruppen och framförallt de tongivande spelarna som spontant och hörde av sig till mig, och några gick ut i media också och stöttade dem. Och det jag gav, gjorde att jag fick kraft att fortsätta. Mm. Som jag sa då på den presskonferensen efter, jag har en ganska stor betydelse för spelarnas sista kliv i karriären. Att vara med i ett U21, och speciellt när det börjar dra ihop sig till kvalmatch eller playoffmatcher och i slutspel, så är det ju ett fantastiskt skyltfönster. Mm. Och när man då ställer av vissa så finns det mycket känslor som blossar upp. Det finns också väldigt mycket ekonomiska krafter runt spelare idag som är lite egna företagare, som också ser en negativ del att just den spelaren inte kommer med. Och det är många av de här krafterna som kan verka då. Och det är en del som jag får ta och som är jobbet. Jag tyckte vad jag gjorde att jag kunde efter den reaktionen, och också glad av mig själv att jag kunde ha tagit mig igenom det och inte gick ut och hängde folk eller namngav folk som jag kanske skulle kunna ha gjort, utan har behållit det inom mig, och det tror jag att jag tjänat på i längden. Framförallt har det gett mig en stor inre styrka att jag klarar det. Det brinner lite om det här landslaget av glädje, märker man av. Inte minst inför matcher och sådär. Många tv-tittare har ju sett det. Och de sprider därav, tror jag också, väldigt mycket glädje till andra. Och då tänker jag att, men det känns som att de tycker bara det är kul att spela fotboll. Så som vi alla gjorde när vi var små och så, fast de har blivit äldre. Håller du med mig i den iakttagelsen? Även om det här är, ni har suttit i timmar framför datorer och pratat med dem och förberett det på bästa sätt. Är jag fel på det då? Nej, absolut inte. De brinner ju verkligen fotboll. Det finns ju en handfull här som de har tränat fotboll varje dag, tror jag, sedan 15 år tillbaks. Mm. Och det gör man ju inte om man känner att jag måste, utan det gör man för att man känner att man vill. Och det tror jag alla stora stjärnor liksom alltid refererar till. Du måste ha glädjen med det. Och vår uppgift som ledare är att se till att inte döda den glädjen. Sen kan man inte alltid ha skoj, utan det måste vara en del saker som kanske inte är så himla roligt. Men om man säljer in det på ett bra sätt hela tiden, har jag som ledstjärna, som ledare, att spelarna ska alltid kunna fråga mig: varför gör vi det här, Håkan? Mm. Och då ska jag kunna svara: det gör vi därför att. Och därför att ska vara kopplat till ett resultat av laget eller dig som personlig utveckling som spelare. Och den balansen tror jag vi har hittat just i det här gänget. Att när vi jobbar så jobbar vi, men också att alltid att de har x antal timmar ledigt varje dag. Så att de får göra vad de själva vill och väldigt mycket stor möjlighet att socialisera, som jag säger. Så att de älskar fotboll, och jag tycker att de också älskar att vara tillsammans. Mm. Båda de här grupperna har sagt att det värsta när det här tar slut är inte om vi missar någonting, det är att vi inte får träffas. Vi vet att vi inte kommer kunna hålla kontakten ordentligt. Mm. Och den tredje, som är kanske den viktigaste i drivkraften, de vill verkligen vinna i allt vad vi gör. Och då är man inne på det här med vinnarskallar. Och jag försöker att få dem till att vinnarskallar är inte att sparka sönder en vägg om man får stryk, utan vinnarskallar är att kunna ta en förlust med förstånd också. Men just den här delen att okej, nu har vi klarat av det här. Vi är inte jättenöjda för att vi har slagit Italien. Nu ska vi på England. Vi är inte jättenöjda för att vi har tagit till semifinal. För nu är det final. Skulle jag säga någonting, något annat, så skulle de reagera. De blir förbannade om jag försöker att prata om att det ska gå för kryss en match. Då skruvar de på sig. Så de gillar inte det. Så att det är, och jag har sagt att när jag kommer till det här mästerskapet, min största uppgift är att inte sätta begränsningar för det här gänget. Och det har vi lyckats med än så länge, och det ska vi inte göra imorgon heller. Är du som tränare bra på att anpassa, eller vill du anpassa, ska vi säga, spelet utefter vilka verktyg du har, vilka spelare du har? Ja, det försöker jag ju naturligtvis att göra, men samtidigt så har vi gjort en lärdom, framförallt med den här gruppen, när vi hade 4 poäng efter 4 kvalmatcher, där vi kanske försökt att spela ett spel som de allra flesta i dagens generation vill. Men det straffade sig väldigt mycket internationellt. Vi var inte riktigt vana vid det. Man var inte riktigt van vid att det troligtvis är en målchans så fort jag tappar bollen, i alla fall de första 70 meterna på plan.
Och det är ett fakta, en fakta att förhålla sig till. Och det har varit den största utmaningen, att få oss att spela en fotboll som vi tycker att vi har hyfsad kontroll på, men inte ta för stora risker. Att vi ligger rätt i defensiv balans när vi går till anfall och sådana saker. Och då är man inne och rotar i huvudet på dem lite grann. Att inte bara spela på intuition, utan spela också ganska strategiskt. Och där tror jag är en process som har pågått och som jag tycker vi har lyckats med. Men det får ju ibland konsekvenser att det kanske ser lite väl torftigt ut i anfallsspel exempelvis. Jag vill ju spela mera passningsspel än vad vi lyckades i perioder mot exempelvis Portugal och även mot England. Och jag hoppas vi kan göra det mot Danmark imorgon. Men vi måste hela tiden också kalkulera så vi inte bjuder på chansen, för då kan matchen vara över ganska snabbt. Om du hade haft en Zlatan Ibrahimovic i det här laget, nu har du inte det, men om du hade haft det, hade det fungerat, tror du, med en så pass färgstark och skicklig spelare? Ja, det beror nog på mig som ledare. Om jag kunde ha lyckats hantera honom lika bra som Erik har gjort, så hade det säkert gått. Jag tycker Erik har varit fantastisk på det. Och det lilla, eller de gånger jag träffat Zlatan, så har han gett otroligt bra vibbar till mig också. Men det är klart att Zlatan är en sån här superstjärna som kanske inte då alltid gör 100% defensivt. Och det har man råd med om man är otroligt bra offensivt, och det är han. Han levererar mer eller mindre varje gång offensivt och har avgjort så många matcher. Och då får man också se till att laget jobbar om man har en sån superstars. Men det tror jag inte man kan bli förrän man är etablerad. Jag tror så länge man är i en utvecklingsfas och i ett U21-landslag och så vidare, så måste alla göra jobbet ordentligt. Som någon spelare säger till dig, ja, men Zlatan gör ju inte det här jobbet, då kan du lätt säga att du ska först bli lika bra som honom. Ja, jag kan referera till hur mycket poäng har du gjort, hur många matcher har du avgjort och vad har du bidragit till oss offensivt. Då kan jag diskutera att man inte kanske gör alla steg hemåt också. Mm. Jag tycker många av de här spelarna har utvecklats på det sättet. Ta en sån som John exempelvis, som jag första kullen jag hade, så hade vi lite de problemen med John, att han fuskade lite grann i defensiven. Men det har han ju förstått, inte på grund av mig, utan säkert den seniorerfarenhet han har haft i City och så vidare, och de klubbar han har varit i. Så att han är ju en av de som jobbar hårdast hos oss nu för att sätta vår linje i försvarsspelet, och kan ge honom defensiva uppgifter som sist, att han skulle ta bort deras playmaker långt ner på egen plan här, vilket han gör. Och det tycker jag är fantastiskt, och ändå kunna prestera framåt. Håkan, du har ju tagit det här laget till OS nu, och jag vet ju, du sa ju på en presskonferens att du hemskt gärna skulle bli leda ett lag, ett svenskt fotbollslandslag i OS, som ju blir någon sorts U23-lag med tre överåriga, eller hur? Så det är vi. Och det är så att du, nu sitter du här och det är andra matcher att tänka på, men du någonstans har du funderat på det, eftersom du svarade som du svarade. Ja, men det är klart att jag, om jag får, om det är så och jag får förfrågan om det, så är det klart att jag inte kommer att tacka nej. Det är OS, och ja, jag var i Rio förra sommaren direkt, jag åker gärna dit av olika anledningar också, så att få göra det till OS, det har ju varit en sån där vision och dröm. Och det är det som är så häftigt med det här laget också, för när vi skulle spela sista kvalmatcherna i Halmstad och vi var tvungna att vinna, och vi hade som sagt bara 7 poäng vid det här tillfället, då la vi upp den här visionen OS i Rio och tänkte, vad fasen, det kan ens tänka på det nu. Men det är viktigt att ha sådana bilder, viktigt att ha sådana mål framför, att det är faktiskt en möjlighet, och nu sitter vi där. Jag får rysningar när jag tänker på det. Och då ska jag fråga dig så här, att om Zlatan Ibrahimovic vill vara med och du är förbundskapten, inte tusan säger du när du får inte vara med. Kan du, jag vet att du sitter inte i en position just nu så att du känner för att svara på just en sån fråga, men ändå, jag ställer den ändå. Ja, jag tror inte att jag skulle överleva särskilt många dagar om jag skulle säga till Zlatan att han inte får föra mig till OS om han vill föra mig till OS. Men givetvis skulle jag ju agera som ledare som jag gör i alla andra sammanhang. Jag måste ju ta reda på vad drivkraften är. Och på vilket sätt som man vill vara med, och givetvis alltså, måste jag ha en spelare som accepterar vad vi gör i den här gruppen och förhåller sig till det på ett vettigt sätt. Och så. Och det har jag ingen aning om hur han skulle göra, och framförallt så skulle det ju vara avgörande hur han respekterar mig som ledare, annars vore jag ju helt körd. Så att det blir en senare fråga, men en mycket intressant fråga i sådana fall. Vill du ha Eriks jobb sen när han lägger av?
Har inte funderat på det så mycket att jag kan svara på det. Det är klart att jag har fått frågan några gånger och i huvudet, men det skulle vara ett så känslomässigt beslut så jag skulle vara tvungen att bottna i alla för- och nackdelar. Det skulle ta oerhört tid på mig. Jag vet vilken vånda min pappa hade under ett par veckor innan han tackade jag. Och när jag tar sådana beslut så behöver jag mycket tid på mig att väga in alla konsekvenserna. Just nu tycker jag att vi har en jäkligt bra förbundskapten i A-landslaget och det är en hypotetisk fråga framöver. Ja, pappa Åby som du nämnde är inte med oss länge, gick bort för några år sedan, men tror du ändå att han vakar där uppe någonstans och känner att fan, grabben gjorde det ganska bra ändå? Ja, jag tror det. Jag pratade lite med han och mamma uppe i himlen innan matchen mot Portugal och tackade dem efter också, så att jag vet att de är med oss. Kanske spela på något piano. Han gör det, och mamma Britta sjunger, för det var så de träffades en gång i tid. Ja, okej, okay. Just det. Mm. För de som inte känner till det så var ju pappa orkesterledare bara, till och med. Ja, det spelade han då för enskilda sånger. Sen hade han en sextett, tror jag. Mm. Samtidigt som han jobbade på F13 heltid. Och sen så var han ansvarig lagledare i Norrköping. Det var lite annorlunda på den tiden. Det var ju det. Men skulle du kunna sätta dig vid piano och köra låt? Tyvärr. Jag hade ett år jag gick på pianolektioner, men andra året så la de här pianolektionerna på lunchrasten och då var det alltid klassmatch som jag ordnade i fotboll, så att jag hade inget intresse av det just då. Men något jag ångrar idag, jag skulle gärna spela instrument istället för bara Spotify. Man kan inte få allt, du får åka till OS för att spela de här semifinalerna, så man kan faktiskt inte få allt. Nej, det är helt rätt. Så är sånt i livet. Tack så mycket, jag hoppas det går bra nu. Tack så mycket. Nu slår vi danskarna också. Det gör vi.